ska ni ha? Ja, det var en tango. Om jag hade pengar. Vi går vidare. Pandemin har blivit lång. Vi försökt att bota med vår sång. Sen ett år har vi sagt det i toner. Vi ej vågade att då er bedja om att stålar få. Men nu sjunker vi så lågt som vi kan nå. Säg det i kronor och inte i ord. En femma för varje akord. Vår sång brukar annars ge mat på vårt bord. Publikgränsen 8 är hård. Därför vi ber er i detta swishtiggeri. Om ni vill fortsätta höra vår melodi, Pandoremi, så säg det i kronor, förutom alla uppmuntrande ord. Ett stöd ger oss glöd, kära ni.